Detaljerna är jätteviktigt att tänka på. Det är det som gör brickan extra fin. Att man tänker sig för att allt är på plats. När jag gör frukost på sängen så tänker jag på detaljerna, att man får med en bra smakupplevelse och även att allt är snyggt. Så när man ser min bricka tänker man, wow, vilken frukost. Jo, jag har tagit fram lite av varje. Istället för smörgås har jag tagit snittar och en croissant. Och så har jag tagit fram jordgubbar. Doppa lite choklad, det kan man lätt göra hemma också. Och för att balansera det söta lite grapefrukt. Och sen har jag dekorerat med en blomma och en snygg servett och lite kaffe. Och pricken över hit på den här brickan är champagnen. Jag tycker det är trevligt när man får bjuda på en sån här bricka. Om någon fyller år eller om någon har någon årsdag eller bara för att skämma bort någon.